kompaktkamera fast med inspelning i full HD. Kan spela in upp till 1000 fps. Fast det är lite låg upplösning vid den fps. Men det finns lägre fps också som typ 200-480 och lite så här som så bra, tror jag. Ja. Och där, då har vi köpt oss en Samsung VB2000 och ett SD-kort. Jag tror han ska ha rätt bra faktiskt. Tar kort i rådformat också. Så det är ju rätt så trevligt och filmar i 30 fps, full HD, 30 bilder direkt, bla bla bla. Där står det här. Ja, det skulle bli kul att se när den kommer upp på bordet. Ja, som ni såg så köpte jag en ny kamera. Den är ju ny, min första. Jag har haft en en liten skitkamera helt enkelt har jag haft. Och den var inte alls bra. Den spelade in i 720 och tog knappt några kort alls. Jo, den tog kort fast inga bra kort. Blixten var horrible. Ja. Den här. Den tillsammans med det här minneskortet blir nog jävligt bra. Den tar bilder i råkvalitet, alltså den bara tar kortet, bara dumpar ner det på kortet. Minneskortet då. Ja, annars så komprimerar man ju med JPEG, bla bla bla, bla bla bla, vad fan man nu komprimerar med. Men den här kan man välja att spara det som RAW. Alltså helt orörd och komprimerad. Och filmar gör den i 1080 kanske jag sa, med 30 fps. Just nu filmar vi 720 i 30 fps, men det kommer bli 1080 istället. Samsung VB 2000, 1.8 ungefär. Kanske finns dyrare, billigare på olika ställen. Ja, kommer den här laddning. Jag kan visa. Jag har pillat lite med den innan. Jag satte den på landning. Men här är den. Ser rätt så bra ut. Ja. 5 gånger zoom. Bla bla bla. Chi-chi-chi. Jag har inte en aning om vad som står här. Det står Schneider Kreisnach. Schneider. Whatever.
Det är ett Schneider-objektiv, eller vad man nu ska kalla det för. Eller vad den heter. De som kan det med kameror kommer ju och typ att garva ihjäl sig när de hör det här. I alla fall. Stor, fin AMOLED-skärm. Liten snurrgrej här. Knapp. Menyknapp. Funktionsknapp. Lite scrollhjul här. Det här är rätt coolt. På denna modell. Se om vi kan få in lite fokus. Så ja. Typ där vill jag ha fokus. Så. Här kan man alltså se mycket batteri man har kvar. Och hur mycket utrymme man har kvar på minneskortet. Och det, de här alltså rör sig. Så det är väldigt coolt. Här är power. Som shutterknapp. Här har vi lite funktioner. POSM dual steadicam, eller vad man ska säga, så här, stabilitet så att det inte skakar och grejer, som så här typ, så blir det nu bara helt stilla. Vet fan vad det betyder. Scan film, smart photo, så vanliga program och ASM och whatnot. Så, VB2000 från Samsung. Mycket bra kamera. Så den kommer jag att filma med istället för den här. Som jag kommer visa hur den ser ut. Jag kommer visa hur det ser ut nu. Om jag säger så. Låter konstigt, men ja. Det här är ert framtida jag. Ditt framtida du. Skitsamma. Ja. Så att det kommer bli mycket bättre kvalitet. Jag kommer ta mycket mer foton. Bättre kvalitet på fotorna. Bättre i mörker istället för så här grumligt skitkort som du tillverkar. Så, vi hörs imorgon. Så får vi se hur det funkar med den där. Hoppas det går bra. Hej!